Då så, då var klockan kvart över och vi drar igång igen denna veckan. Jag fick lite frågor så här innan, bland annat här bortifrån, om det var okej att bara göra klart kursen och så. Ja, självklart är det det. Jag kommer rätta så snart inlämningen kommer in. Det är inte så att lämna in kursmen 2, att jag då sitter och tittar på att inlämningen ligger där tills rättningsperioden börjar om 4 veckor. Då rättas det. Så vill man så kan man lämna in, bli klar med kursen egentligen. Sen får ni ju jättegärna komma på tisdagarna och lyssna och allt så här, men eller titta på de inspelade video och allt så här, men ja, ni förstår. Sen fanns en fråga om man fick göra sista delen, om den skulle göras individuellt eller ej, och där gör ni det. Ni får jättegärna göra det tillsammans, två och två, men redovisningstexten, den här reflektionstexten som ni skriver, den måste skrivas individuellt. Så det är egentligen det som är det individuella inslaget i kursen. Så det är väl egentligen det som var de frågorna jag fått. Finns det några andra frågor så är det bara att ställa dem. Både här på tisdagen eller i Discord och så vidare. Så får vi se hur det blir. Idag är det ju tanken när vi ska ta en lite mer teoretisk titt på lite grann de första delarna av vad som skulle kunna vara en operativsystemskurs. Ni kommer ju läsa den nästa år. Under trean så kommer ni läsa en riktig operativsystemskurs där ni kommer gå igenom mycket av det här. Så sitter det inte efter idag så är det helt okej. Men jag vill ändå ge en introduktion för att då kunna prata lite om virtualisering och även sådana här containers och så vidare som vi pratade lite grann om. Jag hoppas att ni har hunnit jobba lite med dockor och så här och fått en känsla för vad är det egentligen för programvara, vad är det ska kunna. Då förstår ni nog vissa av de här sakerna som vi ska prata om idag lite bättre i och med att ni liksom har känt på programvaran lite grann. Så det är målet för idag. Vi får se hur lång tid det tar. Och sen är det ju att ställa frågor och få hjälp och så efteråt. Precis som förra gången. Vi ska väl hoppas att det ska gå bra. Ska vi se om jag får det här att fungera. Det gjorde jag inte. Någonting så. Ska väl bli bra. Som sagt, virtualisering containers och sen lite snabbt om det som heter orchestrators. Som, ja, det är jättemycket överkurs för den här kursen. Men vi tar med den ändå. Det är ett ganska, vanligt sätt att när man kommer upp i sån här stordrift av applikationer så vill man ha en sån här orchestrator som gör så att alla olika delar av en applikation samarbetar. Så därför så är det med. Oj. Så. Traditionell drift som man också skulle kunna göra med hjälp av en helt vanlig dator. Och egentligen så är det ju det här som så här er data ser ut, den här bilden av det här. Där vi har en hårdvara, sen har vi på toppen av det, hårdvaran är då i mångt och mycket så handlar det ju om att vi har en processor, vi har lite RAM-minne, vi har en skärm, vi har olika sätt att kunna ge våra operativsystem och så vidare, någon form av input, så en tangentbord, en muspekare, det kan ju vara andra saker också som gör att själva hårdvaran då kan ge input till de olika operativsystemen. Så har vi operativsystem, Mac, Linux, Windows, allt sånt här. Kopplar sig ju mot hårdvaran och gör saker mot hårdvaran. Sen har vi då olika runtimes, frameworks, som då kan vara programmeringsspråk till exempel. Så har man installerat Java, har man installerat C++, Python och så vidare. Olika programmeringsspråk, JavaScript och så vidare. Så kan de i sin tur då köra de här olika apparna som ligger då uppe på. En app skulle kunna vara Microsoft Excel, det skulle kunna vara PowerPoint som vi använder nu här för att då visa upp den här presentationen och så vidare och så vidare. Och i sin tur så kommer det ju också bli era appar som ni då skapar under kursens gång. Den bilden, cirkeln som vi har här uppe då, som finns här,
gjort av min kollega Kenneth i hans kurs om operativsystem är lite mer hur då en Linux, vad ska vi säga, stack ser ut. Där vi då har application programs, user space. Och när vi till exempel loggar in i vår WSL-terminal som vi jobbade med, de som har en Windows-dator. Så det här vi loggas in i det som heter då user space. Så vi loggar in där. Så under det så finns det ju då det som heter shell. Som då är en nivå där vi har olika kommandon. Som då terminalen eller datorn i det här fallet. Då det här programmet som vi kör kan exekvera. Och det är hela tiden så att när vi tittar på den här cirkeln så får man bara skicka kommandon inåt. Och man får bara skicka kommandon ett snäpp. Så när jag är i user space inloggad i terminalen så kan jag bara interagera med shell. Och shell kan sedan i sin tur interagera med kernel och kernel kan sedan i sin tur interagera med hardwaren. Det här är ett väldigt viktigt säkerhetsaspekt. Vi vill liksom inte kunna att en... För det första vill vi ju inte att skärmen ska kunna skicka kommandon upp till shell. Vilket känns väldigt rimligt. Vi vill liksom inte att den ska kunna logga in som root till exempel på skärmen. Det skulle kunna öppna upp för väldigt, väldigt många olika säkerhetsrisker och så vidare. Och sen vill vi ju inte att vi direkt som användare ska kunna komma åt hårdvaran. Vi vill ha de här säkerhetsstegen när vi faktiskt säkerställa att ja, men källan har tillgång till kernel. Kernel har tillgång till hårdvaran och det går igenom den här processen och de här anropen som vi då har mellan de olika lagren i den här tårtbiten eller omvända tårtbiten, vad vi ska kalla det. Och det blir ju då också i och med att de olika lagren här har olika API, Application Programming Interfaces, så har vi bara möjlighet för att från user space anropa vissa kommandon. Vi kan ju inte skriva precis vad som helst som användare och förvänta oss att det exekveras. Vi kan bara utnyttja de funktionerna som finns tillgängliga i då Shells API eller Application Programming Interface. Så det är därför att vi vill då ha den här modellen, vilket då säkerställer att vi har möjlighet för då att kunna anropa de programmen som vi har tillgängliga, men samtidigt ha den säkerheten som är väldigt viktig i olika operativsystem. Det här ser lite annorlunda ut. Ja. Det ser exakt likadant ut på Macen i och med att det är ett Unix-system i botten. Det ser exakt likadant ut för det här Windows Subsystem för Linux som då är WSL på Mac eller på Windows. Men den här återfinns inte om man bara har Windows på sin dator. Så ser det lite annorlunda ut. Och så vidare. Men det vi kan säga är ju det här med att som vi ser här så är det ju också i det här sammanhang fyra olika nivåer. Apparna interagerar bara med runtime och frameworks. Runtime och frameworks interagerar bara med operativsystemet. Operativsystemet interagerar bara mot hårdvaran. Även i den här traditionella driftsmodellen som fortfarande används i väldigt, väldigt stor utsträckning. Men som över tid har ersatts då av de modellerna som vi då ska se på de nästa slidesen. Då har vi då det som heter virtualisering. Och där börjar vi ju då längst ner. Vi måste någonstans ha en dator. Nu syns det väldigt dåligt inne bakom mig här. Ni som ser min skärm bara på Zoom kan säkert se att det finns en dator. Det fanns även en dator. Oj, en dator längst ner här. Någonstans så behöver vi ju ha någon låda som står där det finns en processor, där det finns lite så. Så vi måste ha tillgång till den här hårdvaran. Sen i virtualisering så kan det göras på två olika sätt. Vi kan antingen så kan vi ha hårdvara virtualisering typ 1 och, eller så kan vi ha då mjukvara virtualisering, till exempel VirtualBox som tidigare användes i kursen som ni inte använder längre. Vi ska ju på nästa slide se hur det fungerar med containers, docker som vi jobbar med. Det är en jättestor skillnad. Det som är den stora skillnaden är ju att vi i typ 2 har, även måste ha ett operativsystem. Så vi är någonstans i botten på den här hårdvaran så har vi installerat Linux till exempel eller Windows. Och sen står den här hypervisor för då att köra andra operativsystem då i
förälder operativsystemet. Så det blir då någon form av gästoperativsystem. Det är den stora skillnaden, att vi liksom har ett operativsystem. Vi skulle kunna använda den här datorn som en fullständigt vanlig dator också. Jobba med föräldraoperativsystemet. Men sen ha en 3-4 virtuella maskiner som också finns på den datorn. Så det är väl den stora skillnaden. Sen har vi då på de virtuella maskinerna. Där har den hypervisorn då sagt till en del av operativsystemet att här borta så kan vi leka. Vi har en sandbox, en sandlåda där vi då kan leka och vi kan, du har tillgång till 1 GB RAM, du har tillgång till 2 processorkärnor, du har tillgång till 20 GB på hårddisken. Du är som ett helt eget operativsystem, vi kan göra precis vad vi vill inom det operativsystemet då med de tillgängliga resurserna som vi då har. Och där installerar vi då ett operativsystem. Till exempel Linux, om man nu då vill köra Linux på en Windows-maskin eller liknande. Vi installerar till exempel då Python, alla de här, precis som skulle vi starta upp bara den här burken. Eller ja, egentligen mer den burken som finns här. Då. Och då kan vi ju då inuti en sån här virtuell maskin se det lite grann som traditionell drift. Men vi kan då ha många olika maskiner då på samma hårdvara i botten. Så vi har möjlighet för installerade operativsystem med olika programmeringsspråk. Vi kan ha olika i de olika. Och vi kan då ha, i vanliga fall har man då, om vi nu skulle se det i stordriftsväg, så har vi bara en applikation då som körs i varje av de här virtuella maskinerna. För vi kan då utnyttja och anpassa de resurserna som vi är tilldelat till den här virtuella maskinen på ett helt annat sätt. Vi vet exakt vad den här appen, om det då är Excel eller vad vi nu vill köra i den här virtuella maskinen. Vi vet exakt vad den behöver för resurser. Vi kan då anpassa resurserna. Hade vi valt att köra massa olika applikationer då i den, så hade det varit svårare liksom att gissa sig fram till när får vi höjd, när ska vi ha mycket resurser, när ska vi ha lite och så. Då kan det bättre betala sig att liksom köra en applikation, i alla fall i stor drift. Sen går vi över till docker eller containers. Det finns andra sätt att använda sig av containrar. Det är inte bara docker som finns som möjlighet här då. Men precis som på de andra så har vi någon burk som står någonstans. Vi har ett hårdvara, vi har ett operativsystem. Det skulle ju också kunna vara de här datorerna. Och sen har vi då en containermotor. I det här fallet är det ju då docker. Som ni ser så är den stora skillnaden på de här gråa lådorna och de gröna lådorna vi hade på den här bilden är ju att det saknas en låda för operativsystem. Och det som är så smart med container är att vi kan ta den här dockerfilen, eller den här bilden eller imagen som vi bygger utifrån dockerfilen. Och så kan vi ju flytta på den mellan då till exempel en Mac, bort till en PC eller bort till en Linux-maskin. Och köra den bara så länge vi har containermotorn igång. Och när vi då startar igång den så kan vi ju då köra den exakt likadan på vilken maskin som helst. För att docker säkerställer att det körs på likadant sätt. Så vi behöver inte ha hela den här installationen av ett operativsystem. Men vi kan samtidigt säkerställa att vi har det liksom i en egen sandlåda och bara tillgång till vissa resurser på datorn och så vidare. Precis som vi såg med den här virtualiseringen. Mm. Vilket är då den stora fördelen med docker och andra containermotorer är att det blir väldigt mycket mer lightweight. Det kräver inte lika mycket resurser av då den här burken. Och att vi har möjlighet för då att ta en container, köra den på den här. Vi har möjlighet för att då köra den på en annan dator med exakt samma förväntade resultat i de olika. Vilket kan vara lite annorlunda då med virtualisering. Och vi kommer ju i kursmoment 3 se ett exempel på det här med att ta en container som vi vet fungerar på er egna dator. Och sen ska den även fungera då uppe i Azure. Som är ett helt annat operativsystem, en helt annan miljö som vi driftsätter i. Men vi kommer få exakt samma resultat. Vi faktiskt tar en sån här docker image. Kasta upp den på Azure och så körs den igång som en docker image där uppe. Och vi ser då den möjligheten med för att ta en container och sen flytta upp den
Orchestrators, vi säger bara en, jag säger bara en liten snabb variant om det här. Om vi nu i det här fallet vill att vi i den här noden kör en applikation som är en databas. Så vi har en MySQL-databas här. Sen har vi en Python-applikation här. Vi har en, låt oss säga Rust-applikation här som gör någon databehandling i bakgrunden. Alla behöver koppla sig till MySQL-databasen och sen har vi någon webbapplikation som hämtar data från de här två andra applikationerna. Då vill vi ju då ha en möjlighet för att, för det första, allt ska ju vara igång och köras hela tiden. Men vi vill också ha möjlighet för då att de här olika applikationerna kan prata med varandra. Vi vill kunna öppna upp möjlighet för då att de ska kommunicera med varandra på ett säkert sätt. Man kan använda ganska enkla metoder för det här. Det finns något som heter Docker Compose. Som då är ett sätt att, ja men jag vill skapa en Docker-container som innehåller en MySQL-databas. Den ska ha tillgång till den här filen, den ska ha tillgång till den här datan och så vidare. Och så vidare. Jag vill öppna upp en Python-applikation, den ska ha tillgång, vi skapar ett nätverk som det heter mellan de här två. Och sen vill vi ha även en Rust-applikation, vi vill ha en webbapplikation här borta som då kan prata med någon. Där kan man då i en Docker-compose-file skriva att jag vill öppna den här containern, den här containern, den här containern, den här containern. De här tre ska kunna prata med varandra. Men när man kommer upp på lite större skala, jag tror det finns information i den här guiden om Docker-compose, om man vill titta på det, så kan man fortsätta i den här Docker-guiden som finns då i kursmaterialet. Så vill man av rent intresse titta på det så får man jättegärna göra det. Det kan vara intressant inför framtiden. Vill man göra det på lite större skala så kan man använda olika programvara. I det här fallet är det ju Azure Compose som visas där uppe med de här loggorna. Det finns programvara som heter Kubernetes för att orkestrera de här olika containrarna på ett sätt så att det blir. Tanken är i alla fall att det ska bli mer smärtfritt, men när jag pratar med de som använder det här på riktigt, både ute i industrin men även vissa av mina kollegor, så är det sällan att det blir särskilt mycket mer problemfritt. Mycket av det här har ju kommit av att ett design pattern eller någon form av designideologi som heter microservices. Man skapar massa små program som man då vill göra en sak och sen gör den bara den saken väldigt, väldigt bra. Men måste då för att vi ska kunna få en fullfjädrad applikation så måste den ju kunna kommunicera med massa andra de här små microservices. Och det gör då behovet av sådana här orchestrators väldigt, väldigt mycket större. Så det är ju därför att det har uppstått. I Canvas så finns det lite grann en lapp som vi ska komma till sen lite senare i kursens gång. Det här är i kursmoment 3 när vi då ska ladda upp och ni ska koppla er mot Docker Hub och den ska hämta från Docker Hub när vi gör det i Azure och så. Så det finns mer information där och det finns också lite mer beskrivningar så. Det kommer då ligga mer under då. Ligga då mer under då kursmoment 3. Och de artiklarna finns även då på det, eller de artiklarna finns då på DBWeb. Jag flyttar dit där. Men den finns där. Så tanken är att vi använder Docker nu för att göra de här sakerna och sen återkommer vi då i kursmoment 3 när ni har då försökt driftsätta i kursmoment 2 en applikation och så ska vi då driftsätta även den applikationen igen, men en annan applikation då i en Docker-container i kursmoment 3 för att se på fördelen med att på ett enkelt och snabbt sätt kunna då driftsätta en sån här container på ett smidigt sätt. Så det är tanken. Ska vi se, det var sista. Så den stora skillnaden mellan de här traditionella. Här ligger applikationerna bredvid varandra kan man väl säga. Alla har tillgång egentligen till alla andra applikationer.
Alla applikationer har tillgång till allt på hela datorn. Alla resurser kommer den ju åt. Vilken som helst app här. Vilket kanske inte alltid är optimalt. Vi kanske inte vill att den här applikationen ska kunna ta 100% av processen eller 100% av minnen. För då går det inte att köra de andra. I det här fallet har vi då hårdvara, vi har virtualisering, så vi har operativsystemet. Vi har tilldelat en viss mängd resurser som den kan ha. Och installerar då olika program, olika programmeringsspråk och så vidare i de olika virtuella maskinerna. Och i det här fallet så har vi skippat hela det här med operativsystemet i containern. Istället så använder vi en docker eller en containermotor för då att köra de här olika containrarna som då på ett smidigt sätt då jobbar utifrån det. Och vi installerar då programvara och våra applikationer då i de olika containrarna. Vilket då blir den då stora skillnaden mellan de olika stegen i det här fallet. Så det var tanken med den här illustrationen idag. Jag hoppas att det ni får jobba vidare med docker nu har även fått en lite större förståelse för de här containrarna. Gör att ni förstår varför vi vill använda en docker för vissa saker. Varför vi ibland bara vill sitta och göra kod på egen dator och så vidare. Så jag avslutar inspelningen men har kvar Zoom om det är någon som vill ställa frågor där. Och annars så är det bara att jobba på med veckans uppgifter och ställa frågor och så vidare.